Ja, nu har det ju kommit mycket snö här, som ni ser. Ja. Ja, men just ja. Hej och välkommen tillbaka till min kanal igen. Då var vi ute den här tisdagen. Och det har kommit massa snö, som jag sa nyss. Det ser ni här. Och mer hoppas jag att det kommer. Kramsnö är också för den delen. Varför ni undrar om jag står här så är för att jag väntar på bussen. Jag ska vara ner och handla på affären och slängde inte hela världen, men ja, passa på lite under tiden. Ja, som sagt, det är kramsnö. Och det är det bästa som finns, för då ska jag passa på när jag är tillbaka från affären. På med vinter- eller skidbrallorna och så ska jag ut i snön och bygga snöskulpturer. Så om jag får med en sån del av videon, det får ni se senare kanske. Vem vet, vem vet. Jag brukar vara en mästare på och bygga snöskulpturer. Ja, men då har man kommit hem sedan en stund tillbaka och då ska jag väl ut nu och bygga snöskulptur i mina snygga skidbrallor då. Och så lite annat. Ja, men nu ska vi ut. Eller jag menar, jag ska ju ut. På god väg då, och det snöar en massa. Jag har en bet kvar att köra på då. Ja, nu gör jag inget snusket här om ni tror det. Jag försöker att isa svansen. Det blir kallt åt mina händer, men ja. Ska man få en svans att hålla så måste man göra en isig utan vantar, för annars så fungerar det inte. Och då håller inte svansen. Kallt blir åt händerna, men fan. Shit, svansspetsen måste ju sitta kvar också. Och så snöar det fortfarande. Vi ska ta luvan på huvudet nu den här gången. Så jag hoppas att det här håller. Jag är inte riktigt klar. Jag har den här delen kvar. Jag ska göra en liten extra upppuff på den där. Det är inte så lätt att få ljus, men ja, det får duga, hoppas jag. Jag är på god väg, så ni kan få en efterbild eller något liknande. Eller så filmar jag när den är helt färdig, så ja. Ja, men då är resultatet färdigt, så nu är det dags att visa snoken. Snoken, sa jag. Det är snoken. Du blir en snok. Och här har vi svansen. Hela snoken, han har snokat här på Stensaliden. Oj, oj, oj. Ja, han snokar. Kommer inte mycket vart man har snokat här på i snön. Ja, det var ju riktigt kallt att bygga denna. Men ska man få den att stå så får man ju låta bli vantarna ibland för att få den att stelna i snön. Och kunde snöra det innanför jackan. Ja, ska strax gå in eller om jag ska göra någon lite mindre bredvid, eller så får jag göra någonting annat. Jag tänker inte gå in här, för jag har ändå ingenting att se på tv ikväll. Så jag har inget annat att göra ändå heller. Jag kanske bygger någon annat bredvid. Det får man se. Ja, nu blir man ju lite mer realistisk. Nu gjorde jag en till rolig grej, så titta här om en stund. Kolla här. En gubbe som blir typ attackerad av den här jävla snoken. I stort sett. Det var ju inte så det bästa, men hade jag byggt armar med snö på den här så hade den här gubben vält. Benen var ju inte så snygga heller, men
glömde göra fötterna på den där gubben, men han har fastnat i dynga eller vad man kan säga. Ja, som sagt, hade jag gjort snöarmar på den här så hade den vält, och den var väldigt nära på att välta ett antal gånger, så jag fick ju bygga på fötterna där nere många gånger. Men den står, och den, liksom, ja, den ser ut som att den ska skrämma iväg ormen här, men den ska se ut att vara rädd. Men ja, jag vet inte, ni får tycka vad ni får ha er egen fantasi helt enkelt. Men ja, jag tror att jag ska ta och gå in nu efter att jag gjort den här roliga gubben här och snoken här, så att det ska se ut som att han blir attackerad. Eller någonting, jag vet inte. Men ja, ni får hänga med mig in tillbaka i alla fall. Ja, men då har jag kommit in nu då. Och visst fick man en fin frisyr efter. Efter man har fått lite snö i håret, det här bjuder jag på. Lite vågigt snöfrisyr, eller ja. Vad man ska säga. Men i alla fall, hoppas ni gillade eller diggade min snöorm eller snok eller vad man ska säga. Och den där så kallade scared gubbe typ. Det skulle se ut som att han skulle vara rädd för ormen typ. Bara, eller någonting, jag vet inte. Men det såg mer ut som att han typ jagade iväg ormen. Jag vet inte vad, ni får ha er egen uppfattning om vad ni liksom hade om den gubben mot ormen och tvärtom, och ja. Och under den här tiden jag har varit ute så kom jag på att jag inte ens varit och, alltså jag har inte varit inne mellan och ens ätit middag en sån gång. Klockan är liksom, ja, vad är den typ? 22:14, typ 9:15. Och så jag får ju liksom, jag har inte känt mig hungrig, lustigt nog. Men i alla fall, jag ska väl ta och fixa mig sen middag här efter att jag har avslutat den här videon. Så ni får ju som sagt kommentera här nedanför vad ni tyckte om min snöskulptur och den snoken och gubben. Och ja, det tog ju sin tid att bygga det, så att ja, jag tänkte att en orm kan ju inte bara stå, det måste vara någonting framför också, så därför fick det bli liksom den här gubben. Och, men fortsätt i alla fall att gilla och dela och sprid min kanal vidare, så skulle jag bli så jätteglad. Så får vi väl se när jag gör en ny video till nästa gång. Vad det blir, det vet jag inte riktigt än, men det får väl ni se vad det blir, och det får väl jag se vad det blir, vad jag planerar in och ja, helt enkelt. Men tills dess så ses vi, så ha det bra!